I den här tutorialen så tänkte jag visa hur man gör för att enkelt byta färg på till exempel ögon. Och då börjar vi med en bild så här som vi har och som vi vill använda och färga ögonen på. Och det enklaste sättet att göra det här det är att skapa ett nytt sånt här fylllager och sen gå ner till det som heter Hue Saturation. Det hamnar utanför bilden men det ligger nedanför, om du har CS3, ligger nedanför Black and White och ovanför Selective Color i den tredje gruppen. Jag kommer få upp en ruta som ser ut så här. Och där klickar vi Colorize. Sen väljer vi den färgen som vi vill ha. Till exempel grön. Försök hitta en färgton som inte är allt för överdrivet stark. Såna här fill layers, de får automatiskt en mask. Och masker funkar ju så, om ni har sett den tidigare videon som jag har gjort, att svart syns inte och vitt syns. Man kan enkelt invertera en mask. Och därför kommer vi göra så att vi målar i svart istället för vitt. Och sen inverterar vi det här lagret. För jag tror att det är det enklaste sättet att göra det på. Det finns många sätt att rita masker, men jag tror att det här blir det mest effektiva. Så vi drar en svart pensel där, en svart pensel där. Och sen målar vi över med vitt. Det blir alltså tvärtom mot, nu blir all hud grön istället, men det är för att vi ska invertera masken sen. Och då kommer det bli rätt. Klicka så till att du har masken markerad. Välj Image Adjustments Invert. Du kan även trycka Ctrl Alt I har jag satt den till. Men jag tror att Ctrl I är default. Och då har vi helt plötsligt gröna ögon. Vad man kan göra nu ifall man tycker att det här blir för påträngande. Är att. Kan se här. Man kan gå in på och välja Hue istället för Color. Något man också kan göra är att dra ner opacity för man tycker att det är för påträngande till en, så att den smälter in med färgen som är bakom. Vill vi ändra till en annan färg så är det bara att dra i det här reglaget och vi ser hur det är i realtid hur färgen på ögonen ändras. Vi kanske vill ha lila till exempel, det kan vara lite coolt. Så har vi lila ögon. Det går förstås att göra det här även på hår och andra saker, men hår, just hår kräver det är lite mer avancerat för att det ska bli snyggt. Annars kommer det ofta bara se pastelligt ut och konstigt. Men ögon brukar funka väldigt bra att göra det här på. Så ett enkelt sätt att färga ögon.